Så där, jag ska bestämma v minus u-vektorn. Och då kan jag då skriva det här på det här sättet. Jag skriver v-vektorn, 4, 0, så där. Och så sen är det minus u-vektorn som är minus 2, 3, så där. Och då tar vi och räknar det här då eh, koordinatvis då, ek, eh, 4, Minus minus 2. Minus minus är plus. 4 plus 2 är 6. 0 minus 3 är minus 3. Så v-vektorn min, v minus u-vektorn är vektorn 6 minus 3.